Nu har rättegången mot Peter Madsen inletts och Leif granskar hans berättelse från natten när Kim Wall dog ombord på hans ubåt. Och så ska Leif ut på fältet. Det är dags för det efterlängtade besöket hos polisen i Gnesta. Men han har ingen körkort. Nej. Ja, men det var väl jävla korkat då. Ja. Och sen har han en avställd bil. Ja. Och så blir det ett lite annorlunda historiskt inslag. Hej och välkomna till veckans brott. Pang, pang. Du skjuter av. Jävligt god. Long time no see, som man säger. Äntligen. Nej. Här ligger det en bit hasch. Det är min studioprilla där. Kan du förklara det? Ja, det blir svårt faktiskt. Ja, hej och mycket varmt välkomna till veckans brott. Hej Leif. Hallå, hallå. Är du lite förkyld då? Ja, du hör det. Ja, du får försöka pigga på dig. Ja, jag får göra det. Och så håller du på avstånd. Så säkert. Ja. Men du har ju fått en polishund uppkallad efter dig. Ja, visst. Det är bland de finaste utmärkelser. Det är veckans stora nyhet får man säga. Ja, han heter GB. Jag önskar honom ett långt och lyckligt liv och att han får bita många busar i benet. Så att han liksom verkar i namngivarens anda. Jo, det är så att han vet inte hur bra han kommer att få. Jag är nämligen framstående när det gäller att laga hundmat. Jaså? Ja, visst. Jag brukar göra det faktiskt. Jag har haft många hundar själv. Ja. Jag blev väldigt glad faktiskt. Du känner inte att det är något varumärkesintrång här då? Alltså? Nej, inte det minsta. Men jag ser fram emot att få träffa honom. Det är ju en sån här lurvig chef av den där nya modellen. Ja. Nej, det var väldigt roligt. Mitt varma tack till polisen i Skaraborg. Mm. Det här kommer att bli utmärkt. Han är lika gullig som du tycker. Ja, han har lite mer hår på kropp. Men skäller han lika mycket tror du? Nej, det vet jag inte. Det ger sig väl så småningom. Nu ska han ju träna sig just den konsten och allt det där andra. Mm. Men han ser förtroendegivande ut. Hörrni, det har hänt mycket sedan förra veckans program då vi tog upp 25-årige Robins död. För 2 år sedan utanför Ullared. Han hittades ju då död i ett skogsområde och polisen gjorde aldrig någon platsundersökning. Och efter bara en dryg halvtimme så konstaterade man att man inte hade någon misstanke om något brott. Man lämnade de anhöriga med väldigt många obesvarade frågor. Och Leif, nu har det hänt saker. Ja, nu har ju då polisområdeschefen, Mats Palmgren heter han väl. Vilket jag tycker hedrar honom. Han har sagt så här att antingen ska vi ta upp ärendet på nytt eller också ska vi i vart fall se över de här rutinerna. Jag vill ju undersöka en sak. Det jag reagerade mot var att man skrev av det på det här viset. Jag har ingen bestämd uppfattning i sakfrågan. Det kan mycket väl vara en sån där olyckshändelse som folk som har hamnat i ett tillfälligt förvirringstånd. Tillstånd råkar ut för. Det är 3 omständigheter som jag tror man ska titta närmare på. Det är det faktum att han saknar skor när han hittas. Vilket jag tycker talar mot ett mord faktiskt. Och sen är det placeringen av hans plånbok respektive hans jacka i förhållande till kroppen. Det är 2. Nummer 3 är det att han har någonting som kan indikera antingen slagskador eller något annat med motsvarande fysisk verkan i buken och i huvudet. Va? Däremot saknar han alla de där klassiska självmordsskadorna. Det tror jag man ska kika på. Den dokumentationen finns ju dessutom kvar. Men polisen erkänner nu alltså att man har gjort misstag här. Ja, det är klart. Men jag tycker att beslutet från deras chef hedrar honom. Och sånt där är ju viktigt. Va? Är det viktigt att de granskar sig själva här, tycker du? Ja, det har ju hänt lite för ofta på samma ställe, om jag säger så. Hade vi samma omfattning för ett av dem var ju vi har ju tagit upp 3 ärenden. Ett av dem är numera ett bevisat mord och dessutom en lagakraftvunnen dom. Och den var ju väldigt kupisk från början, så att det har jag ju knepigt att förstå hur man kunde gå förbi. I värsta fall så kan det ju vara 3 mord. Nu tror inte jag det.
Men det är illa nog att det är drygt 30%. Va? Ja, för vi har tagit upp flera andra fall där det är annarsmuggling. Ja. Men du, att öppna utredningen om Robin igen, vad kan det ge? Man gjorde ju aldrig någon platsundersökning till exempel. Nej, det är allt det där man skulle ha gjort saknas ju tyvärr. Va? Man ska inte kasta in handduken i såna här ärenden. Det plötsligt kanske man kommer på någonting som finns kvar som kan vara avgörande i att du talar om vad det är. Va? Men det är massa konstiga omständigheter. Han har ju inte påverkat på minsta vis. Va? Han har ingen alkohol, ingen narkotika. Han har varit i farten och kommunicerat med omgivningen vid 3:30. Har han frusit ihjäl? Ja, det är ju inte så där blodigt kallt. Va? Det mesta talar ju för att han har bet sig ut någon gång på morgonkulan. Det är mycket konstigt i det här. Men jag utesluter inte en olyckshändelse, det gör jag inte. Vi ska ta och gå vidare. I torsdags så startade rättegången mot den 47-årige dansken Peter Madsen i Köpenhamns byrätt. Han är ju misstänkt för att ha mördat den svenska journalisten Kim Wall. Och kanske ska vi nu få svaren på vad som hände i ubåten den där natten. När rättegången äntligen kunde börja var förhoppningarna stora om att vi nu skulle få reda på vad som hände natten mellan den 10 och 11 augusti i fjol när Kim Wall dog ombord på Peter Madsens ubåt och där han styckade henne och slängde kroppsdelarna i Öresund. Åklagaren Jakob Bucht Jensen verkade också hoppfull. Den här saken har varit grundigt förberedd och efterforskad länge av Københavns politi. Och vi ser fram till att sagen den går igång här i dag. Men frågan var om det kom fram så många nyheter, även om en del detaljer inte varit kända. Som att Kim Wall och Peter Madsen tidigare kommit överens om att hon skulle intervjua honom. Och att de på kvällen den 10 augusti talat om saken i telefon. Madsen skickade också ett sms till henne där han skrev att skeppet är klart och i gott skick. Kim Wall steg ombord vid 19-tiden. Och klockan 20.16 skickade hon sms till sin pojkvän. Åklagaren menade att Madsen förberett sig på att mörda Kim Wall eftersom han tagit med sig olika verktyg ombord. Men man hade ingen dödsorsak. Det skulle antingen handla om strypning eller om att halsen skurits av. I ubåten återfann man Kim Walls trosor, ett par sönderrivna strumpbyxor och avklippta eller avskurna hårtestar. Och dessutom blodspår efter Kim Wall på olika platser. Såväl Kim Walls som Madsens mobiler var försvunna. Ändå har man lyckats återskapa en hel del material från Madsens telefon. 16 timmar före Madsen träffade Kim Wall så tittade han på en film där en okänd kvinna får halsen avskuren. Och natten till den 10 augusti ägnar han åt porrsurfande, något som Madsen själv anger som förklaring till den sädesvätska polisen säkrat i hans kalsonger. Det hela gav ingen tydlig bild och det verkade inte som att Madsen heller kommer att vilja ge några mer uttömmande svar. Han erkänner osymlig omgang med lig, och han erkänner också att han har övertrott några diverse bestämmelser i sjölovgivningen. Eller så nekter han ju resten. Men några bilder från händelserna i augusti förra året kunde man ändå se i ett nytt, obehagligt ljus. Som när Peter Madsen just klivit i land och en bild tas på avstånd. Tittar man närmare på hans ansikte så ser man spåren av blod. Spåren som vi nu vet hamnat där efter att han styckat Kim Wall ombord på sin ubåt. Ja, det här är alltså bevisningen mot Peter Madsen. Mm. Hur stark är den? Ja, den är ju inte 100%, va? Skulle det vara så att hon är död när han gör allt det där andra med henne, då bortfaller ju grunderna för ett en fällande dom för mord. Vad som händer nu första dagen här, det är att man lägger fast den här rättsliga frontlinjen. Va? Och då är det så att Madsen vidgår då att brott mot griftefriden, det vill säga att han har styckat henne och dumpat henne i havet. Däremot förnekar han mord. Och speciellt med sexuellt motiv. Va?
Det är verkligen inte frågan om vad hon dött av. Då? Hon har dött av förgiftning nere i ubåten beroende på att det har skapats ett undertryck och så har det läckt ut sådana här avgaser från motorn. Han själv är uppe på däck och det är på det viset hon dör. Hur troligt är det? Ja, inte särskilt faktiskt, men det kan vara svårt att motbevisa. Åklagaren har ju bevisbördan. Mm. Och i det läget har han drabbats av någon slags panik då, sen har han bestämt sig för att, som han själv säger, en sjömansbegravning. Han, när man kommer, och så det förnekar han kategoriskt. Och det är klokt av honom om man lyckas med det, för att det är skillnad mellan kanske livstidsfängelse och ett par år. Va? Mm. Och vilket ju innebär att han kommer att bli utsläppt då, om man bara döms för brott mot griftefrid. Men kommer åklagaren då kunna göra detta och överbevisa honom? Jag tror det. Det är en del i skadebilden där som är så pass talande att jag tror att han kommer att lyckas med att få någon fäll för mord faktiskt. Kroppen uppvisar mycket karaktäristiska skador som det egentligen inte finns någon anledning att de skulle ha hamnat där efter det att hon är död eller i samband med styckningen. Han pratar gärna om sig själv, va? Madsen, ogärna om Kim Wall. Och det stämmer ju väl överens med vad psykologerna har att säga om honom, att det här är en djupt störd narcissistisk människa. Och sådana där har jag ju träffat på några gånger när jag har varit på mordrättegångar. Att de har haft ihjäl kvinnor då i sin närhet. Att det är egentligen bara dem det är synd om. Va? Och det här som han råkar ut för nu, det är egentligen ganska förskräckligt och sådär. Och det får man en känsla av när man lyssnar på honom i rätten? Ja, det är mycket tydligt. Och åklagaren säger ju till och med till honom vid ett par tillfällen att det här handlar faktiskt inte om dig, va? Utan det handlar om Kim Wall. Men det är väldigt typiskt för sådana gärningsmän som han. Han blir också tillrättavisad av domaren. Ja, han är mångordig, pratar fort. Och så där, så att, men han vill inte prata om det som det handlar om. Va? Mm. Och lite mästrande till och med. Va? Ja, men det ligger också i den här typen, personlighetstypen. Mm. Men är han en fullblodspsykopat skulle du säga? Ja, det är, och det, jag är ju inte sån där som håller på och sätter sådana etiketter på folk. Men jag tyckte nog att han var bra lik många som jag har träffat och som utav folk som håller på med den typen av bestämningar av människor har just fått den beskrivningen att de är narcissister och att de är psykopater. Ja. Mm. Och sadist är han säkert. Han har ju laddat ner en hel del för honom ganska drabbande pornografi. Det som kallades snuff movies, alltså filmer med ett mycket tydligt sexuellt inslag där män, verkliga filmer, alltså sådana som har hänt, där de ägnar sig åt att tortera och mörda kvinnor. Och en människa som inte har den läggningen klarar helt enkelt inte av att titta på sånt. Nej. Men han har ägnat sig åt det timmavis och i flera sammanhang. Men det är som ett indiciemål då, att det är flera indicier? Ja, det är inte något enkelt. Va? Nej. Och den springande punkten här är att dels visa att hon har dött innan det här själva styckningen tar vid. Va? Mm. Och att det är han som har gjort det. Det är där som striden kommer att stå. Jag tror att åklagaren kommer att vinna den. Men det faktum då att han faktiskt har kommit med väldigt många olika versioner om vad som hände. Ja, det talar emot hans trovärdighet naturligtvis. Och det är också ett klassiskt mönster och sådana här. De anpassar sig till sånt som är omöjligt att förneka. Va? Men på den här punkten kan han ju inte anpassa sig, för då är han körd. Va? Men där måste han presentera nya alternativ hela tiden. Ja. Du, hur tror du att det kommer gå? Ja, jag tror han blir fälld. Faktiskt. För jag allting han åtalar för? Allt sammantaget kommer att fälla honom för mord. Mm. Och griftefridsbrottet är redan klart. Det är 2 år i sig. Det gör att man i lugn och ro kan låta honom sitta i finkan medan det här rullar färdigt. Mm. Det kommer med säkerhet att bli överklagat. Mm. Och domen den kommer den 25 april. Hör du Leif, du sitter här i studiovärmen och pratar om hur polisen gör sitt jobb.
Ja, just det. Ja, men ibland ger du faktiskt ut på fältet ja, också. Ja, det gjorde jag nu. Ja. Förra veckan faktiskt. Leif har faktiskt begett sig till Gnesta för att kontrollera hur hans egen lokala polis arbetar. Ja, ja. Sörmlands Chicago. Välkommen. Hej, hej. Anna, ja. Välkommen. Tack. Vill du ha kaffe? Ja, gärna. Med mjölk om du har. Jajamän, vi dukar fram. Mm. Så. Nej, vi har väntat på att du skulle komma här. Så att det var kul att vi fick till ett möte här till slut. Ja, verkligen. Ja. Jo, man kan inte bara sitta och gnälla i tv. Nej, precis. Kan man visa flaggen. Men jag och Anna, vi jobbar ju som områdespoliser här. Så att vi styr ju upp hit varje pass vi jobbar i stort sett. Men annars är ni stationerade i Nyköping, va? Ja, det här, vi utgår ju från Nyköping. Mm. Det gör vi. För polisstationen här är ju stängt sedan några år tillbaka. Men har du varit här på kontoret förut? Ja, jag var här och grälade med någon för några år sedan. Ja, okej. Det var före våran tid, eller var det inte? Hela friden snart. Nej, inte nu. De har aldrig kunnat vara på jobbet. Sen när kobonden höll på, då var jag här vid något tillfälle. Det var ju, det hamnade ju i Gnesta först. Med alla korna som flög till himlen den 19 december. Ja, just det. Men om ni skulle beskriva det, vad är det för problem på ett sånt här litet ställe som Gnesta? Alltså, jag skulle säga att det är lite som överallt annars. Mm. Men sen är det ju där vi jobbar med. Nu har vi jobbat mycket med ungdomar såklart. Och narkotika har ju kommit fram. Vi har fått in mycket tips om att det är mycket narkotika. Och ju mer vi jobbar med det, desto mer kommer det fram såklart. Så att där skulle jag säga, eller det är ju en av de största narkotikabruket bland ungdomar. Ni hade någon mord här för något år sedan, vet jag. Mm, några år sedan som det. Och han brukar skriva till mig, han är oskyldig nämligen. Mm. Okej. Mm. Vad ska vi göra idag? Vi ska ju åka. Ja, precis. Ja, vad har du för... Bespana närområdet. Mm. Har du något du skulle vilja... Nej, jag tänkte, ni gör som vanligt helt enkelt, så sätter jag mig, om jag kan åka med er så sätter jag mig bak. Mm. När var du ute och åkte polisbil senast då? Ja, det var inte mer än några veckor sedan då. Då Säpo-chefen transporterade hem. Ja, hallå? Hej, Dagens Nyheter. Ja, just det. Och kan du ringa mig om ett par timmar är du snäll, för jag är lite upptagen nu. Jag har gjort en intervju med Camilla nämligen, jag ville bara att du skulle säga någonting om henne. Hon är en lysande människa, räcker det? Jag har en mening till. Ja, hon är trevlig utan att vara inställsam och så är hon alltid väl påläst. Och sen är hon vådligt begiven på att jobba. Så bättre medarbetare än henne kan du inte få. Varför då? Ja, det räcker. Tack. Hej. Tack. Effektivt. Bra. Men ska vi ta en sväng på stan? Mm. Då gör vi det. Jag läste en lång krönika du hade skrivit om vad du skulle göra om du var sheriff i Gnesta. Ja, det är jag lite nyfikna på. Hur skulle vi ha om du var vår chef? Ja, det skulle vara mycket mer folk här till att börja med. Nej, vi är ju livrädda att de kommer ta bort den här verksamheten. Alltså, om det fortsätter som det ser ut nu, att folk slutar och hoppar av. Det skulle vara så tråkigt om man inte skulle få jobba kvar här. Ja, det är klart. Eftersom vi är två som bara jobbar här då, så det är ju att vi kör ju, åker på alla jobb, tar utredningarna som tillhör Gnesta och gör allt. Så man får ju det är ju superkul att jobba så. För man får ju en jättebra personkännedom om invånarna. Så att, och vi brukar säga om vi skulle vara fler, vad kul det skulle vara och vad mycket mer man skulle kunna göra. För de vanligaste brotten nu är just narkotikabrott och trafikbrott. Ja, det är väl en del fyllekörningar på älgarna kan jag tänka. Ja, vi får in väldigt mycket tips om det. Så att, idag är nog risken för trafikolyckor är nog ganska stor, så att det nog ligger i farans riktning att vi kommer få åka på en sån. Ja, det kan jag tänka mig att ni får. Folk kör ju så jävla konstigt. De kan inte hålla avstånd och sånt. Nej, det är mycket att de kör in i varandra. Självmordsbenägna närmast. De hade hittat en döing i Nyköping. Ja, precis. Då har jag hittat några i mina dagar. Har du gjort det? Jag har varit ute, ja. Ja, men har du varit i samband när du har varit med poliser då, eller? Ja, precis. Tänkte du som privatperson? Tänkte du, vad fasen? Nej, en gång hittade jag faktiskt en som privatperson. Det var utanför Trosa och fiska.
Och då så plötsligt så ser, för han var rättsläkare nämligen, han som jag hade med mig. Och då ser vi ett sjölik som ligger där och skvalpar. Det var ju helt fantastiskt. Vi blev så jävla upplivade. Så vi fick för oss att vi skulle ta med den där sjöliket i båten. Och det var en som hade legat i ett tag, om jag säger så. Ja, det ser inte så trevligt ut. Nej, det finns betydligt trevligare saker som du kan titta på. Men under våra försök då att få upp honom i båten så gick han av på mitten. Så vi fick två delar. Herregud. Men vi fick in honom i alla fall. Ja, ni tog med han in? Ja, han gjorde det. Ja, missen ringde vi då och så kom de och hämtade honom. Men det var en sån där vinterfiskare. Ja. Som hade legat i då några månader och så småningom flyttat upp. Ja. Men det är det enda privata insatsen. Så det blir en olycka idag om inte snö mer än så här. Kanske klarar oss. Lars Ohly bor uppe, det vet ni va? Nej, det visste Lars jag faktiskt Ohly. Inte. Jaha, nej. Jo. Honom får ni hålla koll på. Han verkar ju vara en riktig jävla rackare. Ja. En mörk Saab. Rattfylleri, Olof och Körn. Tjena! De håller sig på vägarna idag, eller? Ja. Ja, du har ju det, så att du klarar väl alltid. Ja. Det är bra annars då? Ja, det är ganska lagom med jobb. Ja. Bra temperatur att jobba i. Ja, bättre idag ju. Ja, jag förstår det. Har du hittat någon samhällets fiende nummer ett? Ja, nej. Det var en bil som var avställd, va? Mm. Ja. Det man tänker. Och sen, det var slarvigt. Men han kanske gör som han ska göra och låter den stå. Och ser vad han har för avsikter. Ska jag springa in och... Jag tror att han är här inne nu. Om han inte sitter i bilen. Han äter vin. Vi har så stor härlighet. Mm. Jag hänger med. Det är vackert. Lusten att göra egna ingripanden och avtal. Kämpa på ett varv. De är ju trevliga nog, de där båda. Ja. Tjena. Har du varit här och tankat? Ja, du vet om att det är avställt? Ja. Ja. Jag har inte kört, men jag har kört. Var är han då? Han har gått fixningen. Vad är det för personnummer? Telefonnummer? Nu är det viktigt att du svarar på telefon. Alltså, inom närmsta veckan kommer jag kanske höra av mig ifall det är någonting. Ja. Det är garanterat han som har kört. Ni lät nåd gå före rätt. Så. Vad har ni gjort? Har ni paketerat honom och gömt honom på muggen? Ja, nu är det case closed. De skulle kolla övervakningskameran så åker vi tillbaka och kollar senare. Ja, det är klart. Så att vi har uppgifter klart att han har kört. Ja, det är helt uppenbart. Men han har ingen körkort? Nej. Ja, men det var väl jävla korkat. Ja. Och sen har han en avställd bil. Ja. Och så vi kommer att träffa honom igen. Äger han den också? Ja. Det är så praktiskt, ja. Som sagt, det är inte alltid det som är översmarta. Nej. Men det blir enkeljobbat för oss, så att vi tackar ju. Jo. Här, den här som skriver det här, där retar ju invånarna här, såklart. För det är det första man ser. Ja, jag har även fått personliga meddelanden från honom. Det stod... Kanske inte ska säga tv. Nej, nej, men det kan man klippa bort. Precis. Nej, men vi har ju en ATK-köra som vi brukar ställa upp också och köra trafik. Så den fick vi nedklottrad och ritade med en gris. Sen skrev de på hela poliskontoret, det är borta nu då. Men här är samma. Så skrev de fuck Aina över hela. Så det är fint när man kommer och parkerar bilen och ser. Alltså vi får ju ta det lite som en komplimang också att inte alla gillar oss. Men här börjar han tappa slingen för det blir kortare och kortare. Ja. Det var ju någon jävla dåre som gick och krossade typ 50 skyltfönster här för en tid sedan. Kan du till det? Ja, gud ja. Vi jobbade dagen innan och dagen efter. Ja. Vi var ju rätt irriterade med att inte jobba. Ja. Men ja, det är väl miljonbelopp i skador. Ja, alltså, det är hela jäkla Gnesta. Nu vi åkte runt och gick och kollade överallt. Ja. Fy fasen. Så. Du, Leif. Ja. Innan du kliver ut, kan inte jag få ta en bild när du sitter i vårt baksäte? Ja, får du se lite glad ut, doktor? Ja, jag är glad att jag blir igen. Så, tack. Jag fyller 73 om en vecka, det har jag varit förklarat. Vi parkerar här borta så ansluter vi. Ja, gör så. Jo, men det var ju kul att äntligen få hit Leif. Det har ju varit många som har frågat oss om Leif har varit och besökt oss sen han pratade om oss i tv. Så att, nu kommer de få svar. Nu har han varit här i alla fall.
De ska ju veta att vi jobbar ju 100% här uppe i Gnesta. Poliskontoret är öppet på tisdagar och det är för att alla ska ha möjlighet att träffa oss. Men annars är vi ju runt i kommunen och jobbar. Jag kommer fram till att vi behöver fler folk. Det är vi väl överens om. Mm. Nej, men det var trevligt. Det var... Han tycker som oss. Det är inga konstigheter. Det var kul att få träffa han och visa han att vi faktiskt finns och att vi jobbar här. Gnesta har han ju sett innan, men det var kul att träffa han. Mm. Ja. Och visa att det inte finns noll poliser i Gnesta. Ja, då har vi återställt lugn och ordning i Gnesta. Ja. Jajamän. Då får jag önska er fortsatt lycka på färd. Tack. Okay, tillsammans. Ja, och du är välkommen tillbaka. Ja, tack. Är det då? Mm. Du vet vilka tider vi är öppet. Ja. En dag i veckan, det är lätt att komma ihåg. Då finns vi där. Alla andra dagar i veckan så finns vi ute på gator och torg. Ja. Var rädd om er. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Hej då. Hej då. Ärligt, Leif, hur var du hänga med dem? Ja, det var trevligt. De var sådana där närvarande poliser. Va? Ja. Det finns ju alla sorter gubbevars, men de här är ju unga och pigga och glada. De ser ju saker. Det är ju inte så att Gnesta är något slags Chicago, att det hela tiden begås grova brott framför ögonen på det. Men plötsligt dyker upp en tomte när vi ska stanna där vid bensinstation som han beter sig lite så där. Ja. Som att han har någonting på sitt samvete. Och det ser de ju tvärt. Va? Och då slår de på bilen som är avställd, vilket den inte får vara. Och sen när man börjar kolla honom så visar det sig att han saknar körkort. Varför plockar man inte in en sån då? Ja, det är ju så att han har ju inte kört än. Va? Utan det är hans kompis som har hunnit sticka innan vi dök upp där. Va? Och då bestämmer de med folk på macken att nu ska vi kolla vem det är på övervakningskameran. Då, så åker de tillbaks någon timme senare och gör det. Och det är ju så där effektivt praktiskt polisarbete ser ut. Mm. Och du i Gnesta, där är ni 11 000 som bor. Ja, det är något fler faktiskt. För många sommarboende bor ju där året om. Så att säga att det är 13 då. Och så är det två områdespoliser. Ja, just det. Räcker det? Nej, det tycker ju inte jag. För att de som bor där, de betalar ju lika mycket till polisen som alla andra på sin skattsedel. Mm. Och skulle man fördela polisen enligt numerär då på befolkningen så skulle de vara 26 poliser i Gnesta. Mm. Och så det tycker jag är lite. Men om man tittar då, Gnesta ingår då i lokalpolisområde Nyköping. Ja. Det är fyra kommuner, ja. Där bor 90 000 personer. Ja. Man har 100 poliser här. Ja, precis. Ja. Och de flesta är ju då i Nyköping naturligtvis. Ja. Som, det är ungefär 4,5 mil mellan Nyköping och Gnesta och det är slingriga vägar och sådär, så det tar en stund. Mm. Och då kan man jämföra det med ett helt annat lokalpolisområde, Järva i Stockholm. Mm. Det är ju här Rinkeby och Tensta ligger. Ja, där bor lika många människor. Jag bor alldeles i närheten när jag bor i stan. Ja. Det här det är ju det farligaste platsen i Sverige kan man säga. Det mest våldsutsatta. Ja, det vill jag påstå. Här finns en 500 livsstilskriminella i Järva. Polisen hårdsatsar här nu. Man har fördubblat antalet poliser till 200. Ja. Och där är det då problematiken som får råda. Mm. Men vi ska nog inte underkänna betydelsen av närheten till Stockholm, landets utan jämförelse största polisdistrikt. För om man nu antar att Tensta Rinkeby hade legat där Gnesta ligger, då skulle de inte ha varit några 200 problemen identiska. Mm. Men när Leif då åkte till Gnesta så åkte jag till Rinkeby och Husby för att se hur polisen arbetar för att öka tryggheten och för att förebygga brott med bland annat hjälp av kameraövervakning och fler poliser. Hur har ni det här då? Ja, det är bra faktiskt. Jag tycker jag vet faktiskt hur ska jag uttrycka mig. Husby, det känns faktiskt i alla fall. Det känns bättre. Det känns bättre? Det känns mycket bättre.
Känner du att ni är mer poliser nu och att det är mer insatser här? Eller? Om man tittar på vårt lokalpolisområde totalt så känner vi att vi har en stark resurs. Alltså vi åstadkommer väldigt mycket. Vi griper mycket folk som hanterar narkotika. Vi tar mycket, mycket bilar och vi jobbar mot det grövsta våldet. Men det är fortfarande så att jag känner att vi skulle kunna göra mer. Det här är ett av de utsatta områdena och det finns, det är klart att det finns mycket vapen här också. Ni hade ett rån för ett tag sedan, va? Ja, det var ju 29 januari. Hur mår personalen? Så att, ja, efter omständigheterna så hyfsat. De har fått den hjälp som de behöver. Så där. Men det är klart att de är skakiga, otrygga. Och jag försöker göra vad jag kan. Många ungdomar i området som brukar samlas här utanför. Då. Upplever ni att det har hjälpt med väktarnärvaro? Och... Ja, vi har ju centrum här. Då. Riktiga väktare har vi inte så. Mm. Det gäller att hjälpa så att allihopa. Mm. När det gäller polisen då? Hur mycket poliser ser ni här? Jag hade velat se dem lite mer, ärligt talat. Så är det ju. Men du, ser man någon kamera här? Där ser du en kamera till exempel. Den där vita som sticker ut där med runda... Den lilla ufot, ja. Har du märkt av att det finns kameror uppsatta här nu? Ja, men det är tack vare dem tror jag faktiskt att det har... Jag tror faktiskt att det hjälper. Här kan du sitta och titta alltså på vad kameran visar. Ja, men det stämmer. Det här är vår polisens nationella kameraplattform. Sen här har vi även spelat in en IVA i Husby. Ja, det ser man ju tydligt vilka de där skummisarna är. Ja, exakt. Och ni zoomar in och ut där. Ja, exakt. Vi har ju den möjligheten att styra zoomnivån på kameran. Det sitter personer här i det här rummet helt enkelt och styr kamerorna och hjälper sina kollegor ute när de är ute och jobbar i området. Och vad hjälper de till med då? Ja, men de kan se när de säljer narkotika, se bilar som är intressanta som kollegorna kanske kan stoppa och kolla i. Vilket torg är det här? Det här är Rinkeby torg. Ja, där står en polisbil. Exakt. Så du ser, det är inget problem att se ett regnummer. Nej. Så det kan ni zooma in de misstänkta bilar? Ja, men exakt. Här är Rinkeby torg. Här är Rinkeby torg, en fredags eftermiddag. Ja. Relativt mycket liv och rörelse. Folk är på väg hem från jobbet. Några handlar. Det här beskrivs ju som ett av de mest utsatta områdena i Sverige. Det är det sannolikt också. Alltså dels har vi haft mycket problem med relativt öppen droghandel. Det har vi haft länge. Mycket ute på torgen, där har kamerorna hjälpt. Så att det har tryckt undan en stor del av narkotikan från torgen. Då hamnar det innergårdar, trappuppgångar, till viss del in i butiker och i gallerian. Så att även om det har minskat så kvarstår problemen absolut. Vi är långt ifrån löst. Sen har ni gängskjutningar här. Sen har vi haft ett stort antal skjutningar. Ja, vad kan ni avslöja med hjälp av kamerorna? Vi har haft ett knivmord till exempel som kamerorna har varit till mycket stor hjälp. Där vi har fångat gärningsmannen, både händelsen men även hur han har rört sig i området. Där man både kunde binda han till själva brottet då, för att det skedde, man kunde se det på film. Men även kunna få bra signalement med hjälp av andra kameror i området. Och ni har kameror i andra städer också. Kan du koppla upp Malmö här? Ja, jag kan få upp Malmö här. Då har vi till exempel Möllevångstorget och det är ju live. Ja, det ser lugnt ut. Ja, men det tycker jag också. Ganska folktomt och inget snöande som i Stockholm. Sen har du gråa rutor där. Ja, exakt. Integritetsmaskningen då, som vi har för privatbostäder till exempel och entréer. Och så även där vi inte har sökt tillstånd helt enkelt. Så man ska inte känna att polisen kan filma in i ens lägenhet då? Nej, men exakt. Polisen har satt upp en massa kameror här runt hela torget. Nej, det visste jag faktiskt inte om. Jag ser väldigt mycket poliser här omkring. Det gör du? Det är bra. Varför då? Det känns lite mer lugnare här. De gör ett bra jobb. Jag tycker att det känns väldigt stimulerande. Vi utsätts för en betydligt mindre stenkastning, polisfishing, alltså våld, än vad vi gjorde för kanske 2 år sedan.
Det innebär inte att vi har lyckats vända liksom utvecklingen i området. Vi har ju som sagt jätteproblem med det grova våldet, gängskjutningar. Det finns fortfarande väldigt mycket öppen narkotikahandel och så vidare. Men arbetsmiljön har blivit bättre. Vi har en större närvaro och vi jobbar väldigt aktivt mot problembilden. Här är en bil utan registreringsskyltar. Där framme är en parkering förbjuden skylt. Den står felparkerad. Den verkar vara lämnad här sedan ett tag tillbaka. Och framförallt så har den inga registreringsskyltar. Mm. Det är väldigt mycket problem med trafikbrottslighet av olika slag och väldigt mycket kopplat till bilar och speciellt då målvaktsbilar. Det vill säga bilar som står skrivna på en person som har mängder med bilar skrivna på sig men som brukas utav andra. Det är kriminella som kör målvaktsbilar? Det är i princip bara kriminella som kör målvaktsbilar. Mm. Det är också så att det är väldigt många av de bilar som eldas upp är målvaktsbilar. Så att bilbränderna har minskat ganska drastiskt när vi har jobbat, när vi börjat jobba väldigt aktivt mot målvaktsbilar också med hjälp av ny lagstiftning. Ja, tack vare en ganska ny lag så kan då polisen beslagta bilar som har mer än 5 000 kronor i skulder och står felparkerade. Då kommer man åt de där målvaktsbilarna. Ja, precis. Det är alltså bilar som står skrivna på en annan ägare än de som använder dem. Ja. Att om de använder dem så skulle de ju polisen vara på dem hela tiden. Men sen hittar man den där målvakten som står på den bil som de använder och då tar man honom istället. Ja. Och det är kriminella som använder de där målvaktsbilarna då? Ja, men målvakter finns inom många olika brottsområden ska du veta. Ja. Inte minst den ekonomiska brottsligheten. Men att man då har tagit så många bilar, det handlar om 1500. Ja, det är väl alldeles utmärkt för de hatar ju åka kollektivt. Då. Så att, det är väl bra, det minskar man ner deras rörelsemöjlighet. Mm. Du, sen har de alltså satt upp 55 kameror bara i Järva då. Ja, ja. I torget där i Rinkeby, i Husby centrum. Man har nästan samma täthet som man har i London. Ja. Är det ett effektivt sätt? Ja, det är ju, ibland kan det vara avgörande bevissynpunkt när det har hänt någonting. Att man då kan följa en person på det här viset och till och med få identitet på honom. Mm. Och är det avhållande i det ögonblicket brottet sker? Ja, kanske i den meningen att man då väljer en annan plats för att om det är några som vet var de där kamerorna sitter så är det ju de som kamerorna är avsedda för. Mm. Det lär de sig ganska blixtsnabbt, men jag vill nog påstå att det är värde. De säger ju polisen där nu att brottsligheten har gått ner, men inte den riktigt grova våldsbrottsligheten. Nej, det är riktigt, för den styrs av andra faktorer, så att den påverkas inte så enkelt. Men du, det är ju ändå lite så här, storebror ser dig. Alltså, för några år sedan så skulle vi haft en stor debatt här om integriteten och om när samhället övervakar. Ja, men de som bor där ute är nog, jag talar om den hyggliga och skötsamma majoriteten. Ja. De är nog glada i det där, va? För att det hjälper upp deras situation. Och upploppsliknande situationer, om vi skulle få det, va, så kommer det vara ett effektivt hjälpmedel. Inte minst när man ska dirigera om sina styrkor och sådär. Och ur bevisenpunkt naturligtvis när man ska sen börja plocka in de här som höll i det hela. Mm. Men trots det så hände det, var det en skjutning nu i helgen i Kista, två 25-åriga män. Ja, det är sånt som är svårt att komma åt med sånt här. För där är orsakerna djupare än så, va? Så att en kamera där gör inte att man väjer för sånt. Va? Nej, och ganska klassiskt, va? De blev skjutna då utanför en hamburgerrestaurang. Ja, det är inte alls ovanligt. Någon mitt tipsar, bland folk? Ja, någon tipsar dem om att de sitter där och då störtar man dit och så händer. Kan du se att polisen kanske sakta men säkert är på väg att vända den här utvecklingen, eller vad ser du? Ja, man strävar åtminstone i den riktningen mycket tydligt, men jag tror att det som kommer att bli svårt, det kommer att bli den här personkännedomen som ska till i slutändan. Ja. Så att man så att säga kan förutse vad som är på gång. De här personkretsarna är ju väldigt svåra att infiltrera och sådär, va? Och tystnadskulturen är ju total. Va? Det är poliser inga man pratar med. Va? Och de vill gärna göra upp det där själva. Så att de skvallrar inte ens på sina värsta fiender. För att de vill ha chansen att döda dem istället. Och det får de inte om de sitter på kriminalvårdsanstalt. Så, och det är nog där som de riktigt stora svårigheterna kommer att inställa sig.
Men man rör sig i den riktningen. Man tar problemet på stort allvar och man gör det som låter sig göras i det aktuella läget. Mm. Om nu Rinkeby är farligaste platsen i Sverige så är favelorna eller kåkstäderna i Brasiliens största stad Rio de farligaste platserna i världen. Och tv-programmet Korrespondenterna har gjort ett besök där. Vi ska visa ett kort utdrag. It's a war. Not declared, but it's a war. The weapons that are used in the war use here in the police force in downtown area. Que ela veio quente, hoje eu tô fervendo. Que ela veio quente, hoje eu tô fervendo. Quer desafiar. These are illegal guns that come through the borders of Brazil and through Rio de Janeiro state. And they are sold to the drug traffickers for a lot of money. And normally they have much more guns than we expected. We know that some of them are ordered by the traffic dealers. So go there, stop everything for them to leave. And we don't leave. We just leave them when we finish the operation. But what you are describing is almost a war-like situation, like you're fighting a war. It is. I have no doubt. I think the government may not accept this true, but it happens. I was shot last year. You were? Yes, a rifle. Where? It entered here, outside my body armor, and came out on the side of my back. We are always afraid. Yeah. Everybody here. Always. But we like it very much. Something stronger than us. Mm. Ett utdrag ur Korrespondenterna som sänds senare i april. Ja, här i favelorna då åker alltså specialpolis och till och med militär in. Ja. Jo, det är olika gradtal även i helvetet. Va? Ja. Så att, dit har vi en bit kvar. Och där har man ju övergått till sådana där mycket informella lösningar. Där man helt enkelt avrättar de här personerna som man är ute efter. Och poliser dödas också. Tre stycken i veckan tydligen. Ja, det är mycket det. Ja. Det är ungefär samma antal som på 6 år i hela Sverige. Och befolkningsmässigt går det ju på ett ut. Mm. Hör du, vi får ju så mycket frågor från tittarna. Mm. Mm. Och Liselott har skrivit så här. Vilket är det ovanligaste mordvapnet som du har hört talas om? Ja, det är ju sådana där hushållsföremål eller prydnadsföremål som man har bara ryckt åt sig när det har hänt någonting oplanerat. Det kan vara allt ifrån elefanter i keramik och sånt där som man dänger i huvudet på folk. Men vi har ett fall från 50-talet med en alkoholiserad brevbärare som faktiskt, han sitter och krökar och sen så dyker det upp någon i huset. Den här brevbäraren kallas för övrigt för Olle Snurr. Och han sitter och äter då. Så han har ihjäl den här med hjälp av en osthyvel. Va? Och det är inte så vanligt att man dödar någon med hjälp av en osthyvel. Hur går det till med osthyvel? Ja, det är en intressant fråga, men det gick i alla fall. Ja, osthyveln gick ju sönder naturligtvis och förvandlades till ett sådant här vanligt spetsigt föremål. Så att, men det finns ju mycket och när man hittar sådana här väldigt udda mordvapen så det är ju en mycket tydlig indikation på att detta är en oplanerad gärning. Och då hamnar det på polismuseet också sen ja, kanske? Ja, osthyveln finns ju där. Och en och annan sån där keramikhistoria av prydnadskaraktär. Mm. Ja. Vad händer med Snurr då? Jag tror han hamnade på hispan. Han var tokig nog. Och där var, han är ju död med säkerhet. Ja, det är en trist historia. Mm. För offer spelar ju ingen roll. Död är han. Och så det är trist. Du, Emmy skriver så här. Tack för bra program. Jag undrar om good cup och bad cup funkar som förhörsteknik? Det kallas på engelska för Matt and Jeff. En är elak och en är snäll. Och tanken är ju då att man så småningom ska falla till föga och bli förtrolig med den där snälle. Det tar vi starkt avstånd ifrån här hemma i Sverige. Utan där försöker man sköta sig enligt vad man säger, enligt med rättegångsbalkens regler.
Och rättegångsbalkens regler är mycket tydliga på den punkten. Där står inte ett ord om att det är fullt okej att skicka in en medvetet elak polis. Och svensk polis får inte jobba så alltså? Nej, det strider mot anvisningar, men nu ska du inte förväxla. Det hålls ju hundratusentals förhör varje år med vittnen och olika misstänkta. Så att du ska inte förväxla det här rättegångsbalkens regler med den realitet som ibland förevar. Så att det händer väl att det dyker upp en annan Jeff en Matt också fortfarande. Mm. Men det är ingenting som förordas, tvärtom. Och är det effektivt då? Nej, jag tror inte på det, va? Varför inte? Nej, det har väl snarast en uppiggande effekt på de här som blir föremål för den typen av omsorg. För det är så lätt att skåda igenom. Och nej, jag tror förhör ska vara så raka som möjligt. Mm. Problemet med förhör är att varje gång du ställer en fråga så avslöjar du någonting om dig själv, nämligen ditt eget kunskapsläge. Och är det då så illa så att du sitter med någon som sitter med fullständig kunskap, vilket inte du gör, för anledningen är att du sitter där för att du ska skaffa dig mer, då är det ett ganska intrikat spel, va? Och det kan man ju lösa på olika sätt, men inte genom att vara två som en snäll och en elak. Nej. Det finns andra metoder som fungerar bättre. Du, Anders, han skriver så här. Hej Leif, jag undrar om det är olagligt att kombinera mina två stora intressen, hästridning och champagne. Ja, Anders verkar leva ett lite udda liv. Ja, det beror ju på om man är så pass champagneintresserad så att det påverkar ens ridkonst och att man befinner sig ute i trafiken. Den här trafiknykterhetslagstiftningen tar ju i normalfallet sikte på motordrivna fordon, men det utesluter inte andra typer av transportmedel. Mm. Så att skulle han vara så full så att han på hästryggen så att säga utsätter andra trafikanter för fara, då går han ändå in på det straffbara området. Mm. Och kan dömas för sånt. Men jag känner inte till något fall utav hästfylleri faktiskt. Du gör inte det? Nej, det är säkert inte ovanligt, men jag känner inte till något sånt fall. Nej. Det hade säkert blivit omskrivet om det hade hamnat i domstol. Ja. Ja, Anders verkar vara en intressant person med ett udda intresse. Hästar och champagne. Du har aldrig idkat champagne på hästryggen, Leif? Nej, men jag har ridit en del faktiskt. Ja. Men då har det väl varit nyktare än någonsin, vill jag påstå. Men nu när du har börjat träna på gym så kanske du kommer börja rida lite mer? Ja, det hoppas jag. Det är ju ett av mina många delmål. Att jag ska kunna ta mig upp på hästryggen igen med heden i behåll. Ja. Just i dagsläget så funkar det inte. Hör du Leif, nu har vi gjort 161 program tillsammans, ja, du och jag. Ja. Och det här är inte bara det sista för säsongen utan det är det sista överhuvudtaget. Och varför då? Ja, dels så har det gått väldigt bra för oss hela tiden och just nu går det som bäst. Så man ska sluta på topp. Mm. Igår så fyllde jag 73 år och då slog sig plötsligt av att det är väl hög tid att man börjar planera för sin framtid. Mm. Och så att därför så är detta det sista programmet, Veckans brott, som ni ser. Den stora tillgången i sammanhanget vill jag nog påstå har varit våra tittare. Absolut. Ja, jag har lärt mig mer än någonsin, och speciellt för den här höga åldern. Mm. Nämligen alla tips vi har fått, va? Och så intressanta ärenden. Och alla teorier, ja, alla, och analyser. Ja, det har varit mycket, mycket berikande faktiskt. Och inte bara mejl utan många brev. Ja, det är en guldkant på ålderdomen. Ja. Så det kommer vi att sakna. Ja. Men om vi ska summera ändå. För att, har det blivit det som du ändå tänkte när du kom på den här idén att göra Veckans brott i SVT då, för 8 år sedan? Ja, det vill jag påstå. Det är en blandning av aktuella händelser och historiska händelser. Och sen så har vi den där gamla folkbildningstanken att det är väl aldrig fel att folk får lära sig något sånt där rättsligt faktum på vägen.
Så att jag tycker det har funkat i enlighet med intentionerna. Och sen har vi hela tiden haft tittare som har gett oss uppslag till sådana där, inte minst historiska fall där vi säkert har fått tiotals med hjälp av våra tittare som vi inte hade en aning om. Nej. Svenska folket har ju nyss utsett dig till den person som de allra helst skulle vilja resa med på tåg. Ja, det tror jag är djärvt. Nej, men jag måste ju faktiskt då intyga att du är ett alldeles fantastiskt resesällskap. Ja, för att inte jag ska brista i gråt så kvitterar jag då det. Och här har vi en liten reseskildring. Aha. På de här 8 åren. Jag satte ihop en liten fotobok för dig. Ja, får du bläddra i? Ja, den kan jag ha på mitt nattduksbord som kvällslektyr. Ja. Mm, tack. Så får vi ta och... Du får presenta mig också, ska du veta. Den är alltför omfattande för att kunna transporteras hit, men den kom. Ja. Vi får väl ta och passa på att tacka tittarna då. Ja, det får vi göra. Stort tack ska ni ha. Vi ska ta och sluta veckans brott med att visa en kavalkad från de här 8 åren. Och vi har faktiskt hittat inspelningen från när vi träffades första gången, du och jag, Leif. Det var vid programledartesten våren 2010. Okej. Hej och välkomna till kvällens program av veckans brott. Och Leif G.W. Persson, vad är det för brott det handlar om? Ja, det är brott med livstid i straffskalan. I praktiken pratar vi mest om mord. Men... Hej och välkomna till veckans brott. Du känner dig redo då? Ja, visst. Det visar sig väl hur redo jag är. Pang, pang. Jag har varit med om just en sån här mordplats. Här ligger då vårt mordoffer. Det brukar se ut så här då ungefär. För att då gör de så här. Va? För det har jag till och med varit med om. Ja, såna där persedlar har jag hållit i åtskilligt. Ja, jag ska visa hur det går till. Ja. Ja, det minns jag i detalj. Det är en dålig människa. Ja, lite där också. Ja, man ser att du har gjort det här förr, Leif. Ja, hela vägen har varit pepparkaksgubbe, tomte, julbock. Och den här huvudmannen symboliseras av... Leif G.W. Persson. Det här är ju en slipad jävel. Han har inte satt några avtryck. Det ser jävligt tillförlitligt ut. Han går ju fri. Känt via Lasermannen och andra. Så, han är större än livet själv, skulle man kunna säga. Den här personen verkar ha lokalkännedom. Nu lämnar jag ett spår där. Det gjorde jag avsiktligt naturligtvis. Han hittas här. Hans besök väcker obehag. Det betyder att någon hittats död, kanske mördad. Vad är det som har hänt här nu? Här inträffar svenska kriminalhistoriens största boskapsstöld. 69 stycken biffkor. Det är ju häftansveckan. Det här är då det där kostallet där det skulle ha hänt. Frågan är då hur svårt det är att lasta djur. De första 3 lastar på 35 sekunder. Det är ett fantastiskt ärende. Så sitter de här trötta gamla butellkorkarna. Jag tror att din poäng har gått fram nu, Leif. Ja, vad lämnande. Nu skjuter de. Han är van. Jävligt god. God natt härifrån för tillfället i alla fall. Återlämnar tillbaka till studion. För vi har fått en gäst hit till studion. Hur är det möjligt att det har kunnat gå så här långt? Ja, det här är alltså en unik historia. Man får liksom... Vad säger du, Leif? När jag kikar på sånt här försöker jag skaffa mig en allmän uppfattning om deras signal av män. Jag håller tittarsiffrorna vid liv. Och vi har sett att det har ökat. Och omorganisationen är besvärlig. Välkommen. Slå dig ner. Tack så bra. Jag blir våldsamt intresserad när du säger att det finns teknisk bevisning som talar mot Thomas Quick. Vad skulle den bestå i? Den består i likhundar. Jaha, den här Sampo. Ja, Sampo. Och några andra hundar också. Kaxig. Det är vår spårhund, den heter Sherlock. Ja, det kan vi behöva. Bra, så där så är härligt. Hon har en huggskada där. Och... Det är inte jag. Det är ju till och med spår av fingrar. Jo, det är ju du försöker förklara bort det där. Hallå. Brottningar. Det är veckans brott här.
Det är dags att öppna kuvertet. Det kan du väl göra. Ska vi se. Årets fakta och aktualitetsprogram är... Veckans brott! Rättvist! Du skulle varit här, Leif. Här, det här är din. Men det har jag sagt hela tiden. Ja, men jag känner att jag kan räkna upp fler. Vi har... Så att man skär då kanske av armarna här uppe. Det känns som att det här är nästan lite för mycket detaljer. Ja, sen tar man då... benen, underbenen och sen går man upp och... Varför är det här viktigt? Oklart, det är massor som jag aldrig får veta. När de passerar honom så kliver han ut bakom så här och sen så höjer han sitt vapen. Så träffar kulan här. Kan du resa på igen? Nej, du ligger kvar. Palme ligger kvar. Skjuten i bröstet va, men var någonstans i vapnet va? Och det är knepigt naturligtvis. Du har spänt hanen så behöver du bara göra sådär. Så tycker jag så här. Om du inte har det så kan du göra så. För jag skjuter ganska mycket. Oj. Det är inte meningen att de här ska kvickna till liv på sjukhuset. Den här är då död. Ja, det är mot på Sveavägen. Nu kan du starta, varsågod. Så där så verkar det ha hållit ungefär gärningsmannens tempo. Du är spänstig. Ja. Den är väl lite laddad, antar jag. Den är laddad. Jasså! Då åker man iväg och så stannar man där vid en bro. Va? Man stannar här borta och jag är ingen märkvärdig bilförare, ungefär som du. Du kan ju också låta den. Shit! Första gången man kör polisbil. Ja, men nu börjar det bli roligt. De bor där och det ligger som sagt på en kulle. Nu är det här ett lågbudgetprogram så vi inte har haft pengar till någon kulle, men man får tänka sig en liten kulle. Okej. Okay. Denna jävla Thomas Quick då? Ja, har ni träffat varandra? Nej, första gången faktiskt. A long time no see, som man säger. Äntligen. Kan du stanna där? Ja, hon är noggrann här. Hon är jättenoggrann. Vad har du, Leif? Ja. Det är väl gamla luft. Nämen! Nu markerar hon faktiskt här, Leif. Ja, här ligger nu en bit hasch, Leif. Det är min studioprilla där. Kan du förklara det? Nej, det blir svårt faktiskt. Pengar är världsliga frågor, ska du veta. Då ska vi tvätta lite sedlar här. Och så ska man tvätta. Ja, titta. Ja, så kastar du iväg den. Och 3000 tittare har hört av sig till oss och berättat om usla utredningar och ärenden som skrivs av. Det har nu gått 4 veckor sedan vi med hjälp av er tittare började granska miljonbrotten. Jag förstår att det är omöjligt för en rikspolischef att säga att det finns inkompetenta utredare. Jag säger istället, beklagligtvis så är det så. Något sista ord kanske? Jag har just ätit en skumbanan, det var dumt om.